Lite kyligare, ja. Vi ska ta en sväng bort till ruinen och titta. En handelsplats på 1200-talet. Sen låg vi i händernas centrum. Harley! Och det låter. Kapellets höga vita gavlar och röda tegeltak syntes på långt håll precis som fyren idag. Kapellet var ett välkänt landmärke för de köpmän som kom seglande hit från länderna runt Östersjön. Det byggdes i början av 1200-talet. Hittar du något, Alice? Jag är inte så jätteimponerad av gamla ruiner och sånt egentligen, men platsen är kring den här ruinen, det är ju det som gör det, om man säger så. Ja, det är ju väldigt speciellt. Jag tänker tillbaka då på den tiden när den här kyrkan var hel och alla de här köpmännen som kom med sina skutor hit för att sälja och köpa och så gick de in här och tog skydd och chattade lite grann med varandra. Ja, det måste varit speciellt. Det är ju rätt länge sedan, om man säger så. Väldigt speciellt. Det finns en liten toalett här nere också. Och sopetunnor. Våran dag har minst sagt varit händelserik. Det var ordet jag letade efter. Aktiv. Och aktiv. Jättetrevligt. Lång-Erik och så vidare till Trollskogen. Och så sen åkte vi till Bödahamn och köpte jättegoda grejer. Och ni ska få titta på de goda grejerna nu. För de har vi, eller inte vi, utan Carola har lagt upp det här så fint på en tallrik. Och det ska vi smarra i oss nu. Jag hade så jädra bråttom när jag köpte så jag tittade inte på vad det var för fisk det där. Men det kan ju inte vara makrill. Ja, det ser ut som en makrillfilé. Men... Du får titta på filmen sen, för du filmar ju där inne och det syns ju. Du har mat där, varsågod. Det här blir ju så smarrigt. Och så har vi ett glas gott vin där också. En riktig romsås då. Mm. Den var god. De här lax... Nuggets. Nuggets. Jag kommer inte ihåg vad det var för smak på dem. De var lite syrlig. Kommer du ihåg vad det stod? Det är väldigt mycket rök. Den var god. Den var syrlig, ja. Ja, det är lite syrlig. Jag kommer inte ihåg vad det var. Kryddad laxnugget. Fastän alltså, kolla, dörren är öppen där. Det är bara myggnätet som är fördraget. Klockan är 7:15. Och det är september månad. Och månen har kommit upp som en blodröd apelsin. Jag kan inte fånga det med kameran tyvärr. Men den är så stor och blodröd. Och precis ovanför horisonten nu. Det är så vackert alltså. Om ni bara visste.
Han var gött, nu har jag duschat. Nya kläder och duschat. Och Carola är inne och duschar också. Och vädret är sommarlikt. Eller det är sommarväder fast vi är en bra bit in i höstkanten. Det är 22... Fan är det? Vi kan kolla förresten. Det är 22,5 grader, 22,6 ute. Här inne är 25 grader här uppe i taket. Kylskåpet är 5 grader. Lastutrymmet är 21 grader. Det är ju helt underbart. Jag står här i kortbrallor och kortärmat och diskar. Och det ser ju hur vackert det är här ute. Jag pratade med en äldre kvinna i en svensk Nordic husbil. En liten äldre husbil från 08. Den var jättefin. Och hon har varit här i 15 år. Och hon sa i april-maj, då är det fantastiskt om man gillar fåglar, sa hon. Då är det täckt med fåglar överallt. Då har alla flyttfåglar kommit hit. Och då är det livat. Säkert mycket fågelskådare också. Men det är så jäkla fint. Så mina vänner, nu är vi färdiga här på Kapelludden. Nyduschade och roa och vi ska se om vi hittar någonstans på vägen söderut och tanka lite vatten och tumma toan. Och sen så fortsätter vi ner. Jag vet inte riktigt vart vi ska idag. Neråt. Men vi ska söderut i alla fall. Och så får vi se var vi hamnar. Det är alltid spännande när man inte vet riktigt vart man ska. Kvarnkulle. Det var en fin kvarn. Det är 19 kilometer till Gårdby lanthandel. Det kanske är stängt det med. Kolla den lilla gården där. Ja. Ja, fint älskling. Jag kommer inte kunna komma in i taget. Nej, det var ju fan ett dockhus. Måste du vara inne då? Jävlar, jag hade haft så mycket bulor i huvudet så... Jag stänger klockan 4. Ja, det hade vi. Lösa. Det låter som menlösa typ. Mycket honung här. Varit. Världsarvet. Södra Ölands odlingslandskap. Är det allvaret det? Får gå ut och kolla hur det ser ut. Jag får kolla, vi hamnar inte så bra här men... Oj jävlar. Det var inte långt ifrån backen där det. En stor innergård där det sitter folk. Gårdby Café och Lantan. Oj. Här var det ju fint det. Här var det fint. Känns som på förra tiden.
Ja, här är bilder från förr i tiden, tror jag. Lite presentförpackningar. Jag ser nästan ut som sån här att baka igår på lite som var. Oj, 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 oj. Kolla dem. Rå. 69 spänn bara för en sån. Det där pekanpajen så god. Kolla dem då. Kolla på den mummabullen. Ska vi fika? Det här är sådana de gjorde på Sverige baka. Nötrulle. Det finns smörgås där med kyckling och salami. Kolla mackorna här nere. Så en kardemummabulle. Och så 2 svarta kaffe. Det var mysigt. Vad fint det var med. Egentligen skulle vi ta ett Insta-kort på Men det man här. måste ta bort plasten. Nej, Oj, nu ser man inte. inte så himla noga. Får allt samtidigt här. Så. Nu fördärvar du alltihopa. Titta. Och du med också. Älskling. Men jag tuggar ju. Jag älskar mackor med kyckling, currykyckling alltså. Men den här var ju väldigt svår att äta. Alltså, locket går ju inte att fälla ner. Det är så mycket grejer. Men älskling. Jag trycker till. Ja. Nu tillverkar du problem. Lät och tig bara. Det gör ju du. Ja. Jag hör det. Är det gott? Inte så lätt när man hör ditt klagande hela tiden. Nu är det jättegullig för nu har du curry i hela ansiktet. Du får pussa bort det. Jag äter smörgås. Nu ska vi äta en god bulle. Vad ska vi dela med då? Vi tar den här då. Jag kan nog plocka av det här igen då. Ja. Jag kan hålla i dem så länge. Vilken jävla konstig flärp det är på. Ja. Det är ett öra. Hur var det luktar när du skar igen? Kände du? Jag får en ny servett. Det är smör inuti. Och gött. Jordgubben var god. Blåbär var lite surt men det var gott. Jag älskar sådana sockerbullar. Det är socker ovanpå. Sockerkrillor. Jävla god jordgubbe. Ja. Den var söt. Men gud, nu torkar jag så är det socker överallt. Ju mer jag torkar det som är socker. Verkligen. Kan inte ha det på det här viset? Nej, men det här var ju ett jättetrevligt ställe. Det kan jag rekommendera att stanna här om man är sugen på lite lunch eller en kopp kaffe och någon god bulle. Här fanns massa olika bakverk och massa olika goda smörgåsar. Och ett jäkla gott kaffe. Jag pratade med hon som ägde stället nu. Hon har haft det i 20 år tror jag. Jag har haft öppet varje dag året runt fram till pandemin. Sen så hade hon öppet stängt på helgerna. Det är ett jättetrevligt ställe. Jättefint och lite små butiker har de här också med krimskrams och grejer. Så att väl värt ett besök.
Här är allvaret. Det läste man om i skolan, kommer jag ihåg. För jag kommer inte ihåg så mycket av historien om allvaret. Det är 37 kilometer långt och 15 kilometer brett. Ja. 250 till 260 kvadratkilometer, en femtedel av öns yta. Allvaret utmärks av att det i huvudsak utgörs av trädlös hedmark där berggrunden bestående av ordovisk kalksten ofta går i dagen eller är täckt endast med ett tunt jordlager. Området har en speciell flora med en mängd arter som är unika för området, speciellt orkidéer under försommaren. Stora allvaret används historiskt som betesmark. Därför det ser så mycket kor då. Ja. Ja, där fick vi lite information. Det var ju bra. Så är det lite fåglar och... Ja. Ölands södra udde. Nu jäklar ska vi ner till Janne. Det är lite söta. Det här påminner lite om Frankrike när vi körde längs havet där när vi letade efter en... Kommer du ihåg det? Ja. Om inte de har stannat där borta, men det har de. Kolla, han står och käkar på skylten. Hej. Sankt Johannes kapell. Södra udde. Gott om platsen. Och längre fram kommer man inte. Det står Pennemar. Ja, Det är de två som var där vi stod på förra fyren. ja det var det. Tror det. Nej, det är Schweizer. Det är 3 Benjamin. 3 ben. Nästa är där bredvid den där bilen där. Jag lutar det åt fel håll. Ja, men det är inte mycket. Ölands södra udde. Älskling, Jo, det satt. vad är det med dig? Jag vet inte, vad blir så här med dig? Nej, Jo, vad det är blir inte så? mitt fel. Det är inte mitt fel. Så, nu har vi tagit oss till så långt söderut man kan komma på Öland. Men det är framförallt, tycker jag, naturen är storslagen på något sätt. De här öppna vidderna och stengärdsgårdar och de här radbyarna man åker igenom. Den ena finare än den andra. Tyvärr svårt att filma det på vägen. Och de flesta radbyarna som är fina, de ligger på så att säga, när man åker söderut och på den vänstra sidan. Där ligger ju de som har absolut finaste lägen och som är havet ut. Men vilket väder vi har, det är helt sjukt alltså. Nästan lite för fint. Nu står det 27 grader där. Men vad står det där uppe på termometer? Det är ju inte 27. 27,5. Ja, men inte ute, där nedre. Om du tar bort det. 26,2. 26 grader är det ute. Fattar ni eller? 26 grader. Det är faktiskt lite för varmt, det tycker jag. Ja, men det blåser ganska bra idag så att det fläktar ju.
Nu tänkte jag att jag skulle ta mig upp i fyren här så ni hänger med. Det är Swish som gäller här. Ja, det går bra. Entré, Långe Jan. Perfekt. Nu kommer jag stänga dörren här om en liten stund. Ja. Och det är inga konstigheter att öppna inifrån då. Men när du kommer ner så är det bra om du skjuter till dörren så att den stängs ordentligt. Ja, okej. Ja. Är jag den enda här? Eller? Nej, det är en hel del där uppe. Vad var det? 97 steg. 197 steg. Mm. Jag tror inte det är någon mening att filma de här 197 stegen. Men ni ser ju. Fyren är 42 meter hög så att det lär ju ta en stund att ta sig upp. Vad är klockan nu? 15.04. Jag ska se om jag kommer ihåg att kolla på klockan när det kommer upp. Fy fan, jag flåsar. Ja, det var bra marscherat. Det tog inte lång tid. Det är inte helt uppe nu, men... En ritning på fyrtornet och Öland södra Ölle. Jag är lite andfådd. En liten pang. Ska vi se. Oj. Nu hamnar jag på en läge. Ställer mig bakom dörren här. Här. Det blåser därifrån så fick lite lä. Jäklar vad fint. ...46 meter upp. Där är hubben. Där. Man kan inte se Carola, hon sitter under trädet där. Det var kul att komma upp i Långe Jan. Nej, sluta Harley. Det var jättekul att komma upp i Långe Jan. Men det var väldigt blåsigt där uppe. Det kändes faktiskt som att fyren gungade lite. Det är mycket folk här. Trots att det är vardag i september. Mycket pensionärer. Man förstår att det är mycket fågelskådare här, för här är mycket fåglar, eller perfekt för fåglar här nere. Långgrunt och så. Ja, ett paradis för fågelforskning. Ja, man har gjort det tydligt här. Det är bara dagparkering tillåten. Så att här kan vi inte... Det står overnight, no overnight camping. Nu har vi varit här i alla fall. Det var lite synd, det hade varit perfekt att sova här en natt. Nu är vi nere i Grönhögens hamn. Där ligger faktiskt en Orrskär, den motorbåten som ni har haft. Och så ligger sjöräddningen och massa fiskebåtar. Det var ju mysigt där. Finns det ingen parkering här till någonstans? Där är ställplatsen som kostar 300 spänn. Där inne?
Förr så var ställplatsen här. Vi kan kolla vad det stod. Ja, här står också campingförbud. Endast dagparkering står det på överallt här nere. Men vad kommer du ihåg om man tömde det där borta? Det finns nämligen tömningsstation och vatten och det är gratis. Kör ner här och kolla. Det är en stor hamn här där. En rejäla vågbrytare och grejer. Här nere har de en gratis tömningsstation och vatten. Nu är frågan hur många som har använt den vattenslangen till toaletten. Endast gråvatten. Jag tar våran egen slang där tror jag. Det är ju faktiskt så att här är ju endast gråvatten och färskvatten. Jag vet inte om jag sa när vi körde in här att det var toatömning också, men det är det inte. Men sen vet man ju inte för att en del bilar de tömmer ju sitt toavatten, eller ja, toalett under bilen som har stora tankar och då tömmer de ju rakt ner i galler så. Men å andra sidan så kanske inte de använder vatten för att göra rent då, så att den här slangen kanske är alldeles utmärkt. Den kanske aldrig använder för att göra ren en toatank. Men man kan inte vara säker för det finns de som häller toan rätt ner där också. Men jag tror att det finns toatömning där borta. Det står latrin där så att man kan tömma toa där borta vid den stugan där. Där är en latrintömning. Ja, nu är vi på väg ner till Sandviks camping. Då mina vänner, då kändes det som att detta skulle vara ett bra ställe att avsluta dagens episod. Och vi börjar såklart här i nästa episod då. Vi tar oss ner mot Sandviks camping och det var en trevlig camping. Framförallt om man säger geografiskt sett så låg den väldigt, väldigt bra. Jättenära havet. Man stod tydligen ändå närmare havet tidigare men man har stängt av en del där det tidigare fick stå husbilar. Oavsett, det får ni se i nästa episod. Stort tack allihopa som har varit med så här länge och glöm inte att trycka på prenumerera-knappen om ni inte är prenumeranter och gillar våra filmer då. Och så kanske en hype-knapp. Och har ni någonting att berätta om Öland så får ni gärna göra det i en kommentar. Så syns vi i nästa episod. Ha det nu bra allihopa. Hej då. De har satt för själva automaten. Jag ska stänga av. Här kan man köpa glass.